Igen, så går jag igenom några exempel i er bok. I sidan 72 så ser ni att, eller kan ni läsa om Agnes, Pontus och Emma som jobbar på en restaurang eller café, heter det. De har arbetstid, timmar per vecka. Och vi vet att varje vecka, då jobbar man heltid och man jobbar 40 timmar. Så är det bara. Så jobbar man heltid. Så man omvandlar den här då. Och jag kanske kan rita. Om man skriver den här 30 timmar i brockform, alltså andelen i brockform, så har jag 30 fyrtiondelar. Sen om jag förkortar det med 10, så förkortar jag med 10, så får jag 3/4. Och det vet ni redan att det här är 0,75, men jag skulle visa till er att det är 0,75. Om jag förlänger den så att det blir 100, därför vi pratar om procent nu, inte bara om decimalform och annat. Men vi ska prata om procent också, och procent är hundradel hela tiden. Så vad händer med 4 då? Då har jag multiplicerat med 25, så därför 4 multiplicerat med 25 är 100. Så jag ska göra också på täljaren. Så har jag 75. Om man kan dividera 70, med 100 så flyttar man kommatecken 2 gånger. Så har man 0,75 eller 75%. Som jag har sagt i min förra video, då plockar man bara täljaren och sen sätter in procenttecken. Det är den som beskriver att vi har 75 hundradelar. Och den här nu då, så har vi 40 genom 40. Så om jag igen förkortar det med 10 så har jag 4 av 4. Om jag gör fortfarande med 25 som vi har gjort innan, med 25, så har jag 100 av 100. Och det är 1,0 eller 100%. Det kan ni göra 1,00 därför det flyttar man kommatecken till 2 stycken till vänster. Så 1,00 eller bara 1. Men jag skulle vilja att ni skriver på 1,00. Varför det? Därför att ja, det är inte ofta att man skriver bara 1 i procentform. Ja, ni kommer att se sen varför. Och sen här, den där sista då, så har vi 48 av 40. Så om vi kan dividera det kanske med 8 först. 8. Så får vi, eller med 8. Så får vi, vad blir det här nu då? 48 är 6 femtedelar. Det är samma sak som om vi multiplicerar båda led med 20. Med 20 så har vi 120 hundradelar som ni ser här nu. Så i decimalform så flyttar vi kommatecken 2 gånger åt vänster så har vi 1,20 eller 1,2. Eller plockar vi täljaren 120%. Procent kan vara över 100. Men täljaren är hela tiden 100. Ni måste tänka på det. Nej, förlåt. Nämnaren. Ta bort den som jag har sagt innan. Den nämnaren är hela tiden 100 när vi pratar om procent. Därför den heter procent, det är hundradel. Ska vi titta på några av era exempel här då i er bok. Finns den som heter 75% av figuren är färgad, hur många procent är ofärgad? Så om det här är 75% och hela tiden är 100% så har vi 25% där. Vad kan man göra? Hela är 100%.
Och har vi grön eller färgad som är 75%, så tar vi bort den, så har vi bara 25% kvar. Och den här figuren här, hur stor andel av antalet kulor är gröna, som vi ser här. Det finns 2 av 1, 2, 3 av 5, 2 av 5, 3 röda och 2 gröna. Och det här är redan i blockform, så har vi redan 2/5. Det är vårt svar redan. I B, i decimalform, jag ska göra här först. Om jag förlänger den till 20, därför det blir 100, 20 där, så får jag 40/100. Så om jag flyttar kommatecken 2 gånger åt vänster, så får jag 0,40 eller 0,4, så skriver jag här 0,4 eller 0,40. Det spelar ingen roll. C. Här vi plockar bara den som är i täljaren. Ni får göra bara den där. Är nämnaren är 100. Så nu har jag 40 och sen sätter jag procenttecken. Så har jag 40%. Ett till exempel som ni har här, skriv i decimalform, så har ni 72%. Det motsvarar 72 av 100 eller 72/100. Så om vi flyttar kommatecken 2 gånger åt vänster, så har vi 0,72. Och den andra 3,5%. Så har vi 3,5/100. Därför det var 1%. Och sen flyttar vi kommatecken 2 gånger åt vänster, så har vi 0,035. Och den andra har vi 125%. Så har vi 125/100. Lika med, där vi flyttar vi kommatecken åt vänster 2 gånger, så har vi 1,25. Så jag hoppas att ni har lärt lite i alla fall från mina genomgångar, och jag önskar er lycka till för den här avsnittet då. Jag ska gå igenom alla uppgifterna i boken. Hej då!